Ja, medan vi nu ännu är kvar här på slottet och ser dessa pampiga murar, vi står på en av borggårdarna, så vill jag erinra om en annan man, en märklig man vid den här tiden, 1840-talet ungefär. En man som också lät mycket tala om sig. Han var sannoliken inte en man vilken som helst. Inte en som det som det går 13 på dussinet utav. Nej, han skulle måhända kunna jämföras med några av de stora i historien. Med till exempel filosofen Diogenes i Grekland. Eller med gudsmannen Frans av Assisi i Italien. Torsten Rudenskjöld hette han. Greven och adelsmannen som lämnade samhällets högsta kretsar och steg ned till dem som hade det fattigt och svårt och försökte hjälpa dem med livets problem. Men framför allt ömmade han för barnen och han ville ge dem bättre möjligheter och levnadsvillkor än vad som tidigare stått barn till bus. Kanske han kommit i kontakt med de nya frisinnade idéerna genom sin faster Magdalena Rudenskjöld, då hon efter ett dramatiskt och intrigfyllt liv vid hovet bokstavligt blivit utstött ur samhället, och hon hamnade då på sin broders gård Kroppfjäll här i Västergötland, gården som ligger vid Skagens strand. Där blev hennes uppgift att vara lärare och informator för sina brorsbarn, av vilka Torsten då var ett. Och där satt han då, den lille Torsten. Han satt vid hennes fötter och han hörde henne förklara franska revolutionens stolta devis, frihet, jämlikhet, broderskap. Här väcktes tydligen grev Torstens intresse för vad folkupplysning betyder för ett land. Ja, han kom helt enkelt fram till sådana tankar som kan liknas vid våra dagars grundskolesystem, en allmän bottenskola. Där varje individ har ett egenvärde. Där kroppsarbete är lika mycket värt i samhällets tjänst som vad den utför som sitter och vänder bokblad. Allmogens barn har lika mycket rätt att få lära sig läsa i bok som grevars och baroners. Idag synes oss dessa idéer hur självklara som helst. Men då, i de fyra ståndens tid, då var detta sannoliken inte något självklart. Med såna här framsynta idéer kom Torsten Rudenskjöld hit till Läckö år 1843. Där inrättade han då här ute på Kollan så kallade roteskolor i församlingarna. Och där syntes han, den grevlige folkskolläraren, tidigt och sent vandrar omkring bland barnen här ute på Kollan. I ur och i skur, oavlönad. Men så kallades han också den galne greven. Allt mer och mer lyssnade man emellertid på hans förkunnelse och på hans idéer. Och en dag öppnades till och med riddarsalen på slottet. Riddarsalen här uppe, där det har varit så mycket glädje och dans och sådant under barockens tid. Nu öppnades den här salen för honom och han, Torsten Rudenskjöld, han fick använda den som skolsal. Det hände förresten precis 100 år efter Linnés besök i denna sal. Och sen följde händelserna slag i slag och kulminera ut i att han tillsattes som riksinspektör för Sveriges folkskolor. Men det var faktiskt med livet som insats. För de många strapatserna han fått utstå under sina många vandringar och resor hade åsamkat honom en svår lungsot, från vilken ingen återvändo gavs. Alla Sveriges skolbarn hyllade sitt stora föredöme med en så kallad ettöresinsamling, vilken resulterade i det magnifika minnesmonumentet som ni har sett när ni gick in här. Det reste strax utanför ingången till slottet. På monumentet står ristat i sten de sanna orden: Torsten Rudenskjöld, ädlingen, barnafostraren, människovännen, 1798 till 1859.
Det må förresten vara mig tillåtet att i blixtbelysning ge Torsten Rudenskölds hela liv och livsinställning i en liten episod som en gammal farbror gav mig en gång vid en intervju här ute på kollan. Se, greve Torsten, det var en gränslös rekorddelig karl. Han var inte lika annat förr kanske. En gång hade en tjuv brötit sig in i grevens matförråd, och där hade den stoppat på sig och ner i flikerna så många saftputeller och brödkakor han kunde. Han skulle just skönna sig därifrån när greven kom och fick sen. Och greven skällde ner en riktiga tag och givet undra på det förresten. Fast sen slutade greven med orda: "Du frusula med ett kräk." Och så tog han åt sig sin rock och gav tjuven den, kan veta. Ja, en token kär har det då aldrig funnits i denna sokla, vasken förr eller senare, det är då säkert. Ja, sån var han, Torsten Rudenskjöld, som fått hederstiteln folkskolans fader.